älskling, jag ska åka nu. Hula barula, god morgon! God morgon! Vad ska jag åka och göra nu? Köpa en skorpion. Nej, jag ska inte köpa en skorpion. Du, pappa, Hayley, det fanns inga, hamstrar, det blev en liten mysig skorpion. Det var inte ens råtta. Jag hade kunnat tänka mig att köpa en råtta också, för de säger att de ska vara jättetrevliga, men nu blir det en hamster. De hade råttor med. Ja. Och det är samma gnagarbjörn heter det. Ja. Och det här är alltså en uppfödare som vi ska till. Så det är bra. Och med stamtavlar då, eller? Tror det. De var väldigt noga och hade väldigt mycket, det var ordning och reda så att säga. För vi har ju sagt och hört det här nu. Man ska ju helst inte köpa på djuraffär. Utan man ska köpa hos en uppfödare. Och det här är en kombination, förstod jag det som. Det är zoologiska, det är lite speciellt där. Det är speciellt. Jo, men alltså zoologiska är ju inte liksom som Arkens zoo direkt. Nej, det ska man väl absolut inte säga. De här är ju specialister på allt och de var väldigt noga. För jag pratade med dem nu och de var väldigt noga med att det här var liksom egen uppfödning. Och det var ordning och reda, inga hybrider. För det är det blir. Vad är det då? Hybrider är, ja men när de blandar, ofta på djuraffär så blandar de. Och liksom så här, de har ihop det med varandra och... Ja, innehåll och sånt. Ja, men det här var inte något sånt. Så vi har gjort en research. Men jag måste åka. Hailey och de kommer hem alldeles strax. Mm. Och då är jag inte hemma. Jag är hemma. Ja. Vad... Nej, vi tar det. Ja, puss. Lavi. Det är sjukt krispigt idag. Oh. Inte glömma på taket. Cool as hell. Så, nu är jag utanför. Alltså gud, ni är så jäkla tunga att hålla här. Utanför min syster. Och ska hämta upp henne och Tuva. För att gå och köpa den här hamsten. Undrar vad det blir för någon, undrar vad de har. Undrar vad Hailey kommer att man ska heta. Det är nästan roligast. Ja, det är spännande det här. Det är också 7 minusgrader ute, vilket är ja, men vi, nu kommer de på snart. Hallå! Kallt det idag? Ja. Alltså, gud vilken sol. Nu är vi framme och ska gå in och kolla efter hamstrarna. Kanske ska få vara med oss flera stycken. Nej, vi ska en hamster. Så nu går vi in. Nu är jag hemma och Hailey har ingen aning om. Men här är lille skrutt. Lille skrutt. Jag ska gå in och be henne komma ut och hjälpa mig och bära in det som jag har handlat. Hon vet ju ingen aning om vad det jag har köpt. Så nu kör vi. Hej! Hej. Hailey! Hailey! Kan du hjälpa mig att bära? Ta på dig skor, för jag orkar inte bära. Det är till mig. Nej, ja, det är till oss allihopa, men det är inget speciellt. Men jag har ju köpt det. Ja, jag har köpt det, men jag behöver hjälp att bära och pappa håller på grejer. Ser du, jag har fått in med. Ja. Snyggt. Jag tar det i bagagen, så får du ta det som är på min på passagerarsidan. Har du haft det bra, svärmor och farfar? Ja. Ja, det är superkallt. Jag tror du får öppna. Jag kan öppna. Vad är det här? Vad är det? En hamster. En riktig! Hej! Håll hårt. Hur ser den ut? Den är vit. Jag bestämmer vad jag ska äta. Det är en kille. Gå försiktigt in. Vet du varför det blev en kille? Mm. För att den kom fram och nosa och var jättenyfiken och ville gosa direkt. Det är en liten vit kille, precis som Shaggy. Äta. Har du bestämt ett namn? Ja, var. Nej. Jag ska äta något liknande med Shaggy. Mm, jag tänkte Snowflake kanske, eftersom att den är helt vit. Nej! Snöflinga! Mm. Snöflinga!
Tanken var att jag skulle köpa en tjej, för du vill ju helst ha en tjej, precis som Massarin. Men så kom den här, och så vet du vilka som har varit med? Moster och Tuva. Och allihopa tyckte den här, för den var jättesöt. Och vet du vad man kan göra då? Då kan du ner och leka lite med Massarin. Nej, nej! Så har vi skitmånga hamstrar sen. Chloe, ska du komma och kolla vad det hela har fått? Kolla vilket snyggt spår. Åh, oh, vad coolt! Ska man ha allt detta här eller? Kanske man ska. Ja. Får jag öppna? Nej. Vet du vad det här är? Säg det inte. Kolla in här. Vad är det här? Det ska ligga i hans... Om den ska ligga i botten eller? Nej, den ska ligga i hans, hans bo. Vad är det här, Chloe? Nej! Snöflinga! Kolla, där är Rose. Snöflinga! Hej, snöflinga! Vet du vad det är, Chloe? Det är en hamster. En hamster som måste ligga! Du ser den inte. Och så är det inte. Vet du vad Jessica sa att hon skulle vilja snö? Snöflinga. Snö. Vi ska äta snöflinga. Nej, den är vit. Jag klappar på den. Den ska vara i sin bur hela dagen idag. Man får inte lov att ta upp den. Kanske ikväll. Vet inte. Man kan. Vet du vad? Vi öppnar ju så här. Vi öppnar helt. Så, så kan vi bara låta den vara så. Så kan han få komma ut själv. Här är den mat. Ja, men den äter annan mat. Det är inte sånt. Vi måste ju lägga sånt där. Så han måste bajta. Nej, jag var liten. Nej, jag var liten. På riktigt, på riktigt. Nej, jag var liten. Nej, jag var liten. Nej, klo. Lopp. Jag vill klappa. Du ser det här. Kolla. Jag vill klappa. Du ska inte klappa, Chloe. Vänta lite, Chloe. Nu vill han akklimatisera sig. Han måste titta sig till och se vad han är och sånt. Så. Nej, den är ju mindre. På riktigt. Pappa! Pappa, kom. Nej, jag var liten du här. Jag fattar inte. Vänta. Fin hjälm du har på dig. Nej, jag vill inte ha hjälm. Ska du inte ha den i Sälen då? Nej. Jo. Vad har vi fått för någonting? Vad är det här i? Är det en... Marsabjörnen. Är det en hamster? Mm. Kan du säga hamster? Mm. Hamster. Får jag berätta vad jag heter? Ja. Den heter... Snappinga. Gosegos. Han har gosat in sig där. Och den är vit. Han är vit, ja. Men han syns inte vit. Nej. Han syns inte blå. Tjena! Chloe, är du redo? Chloe? Ja? Är du redo för att baka muffins? Ja! Då gör vi det. Jag ska bara titta till hamstern. Snöflinga. Hon ligger in och söver. Hon är en sovare. Hon bara sover, Chloe. Ja. Så, nu. Vad ska vi baka för muffins här då? Sitter du på bänken? Ja. Du är en liten busunge. Så många muffins. Så många muffins här. Ska vi ställa kameran här då? Jag kan bara prova den. Ja, gör det. Wow. Redo för muffins? Ja. Ska du dansa muffinsdansen också då? Sanna. Muffinsar. Shaka boom boom boom. Shaka boom boom. Shaka boom boom. Let's do this. Let's do some muffins. Vadå? Shaka boom boom. Du är elektrisk. Tack.
Kan du den dansen? Ska du komma? Bra! Vill du stå på stegen? Ja, så kan du vara med och greja. Thank you.
smile upon your face. Välkommen hem! Ah, jag fick så många goda pussar från Chloe. Jag frågade om jag kunde få en på munnen. Det fick jag inte. Bebis! Bara på kinder. Vi måste... Ladda batteriet. Ladda batteriet. Oj, jag undrar. Vad gör du, Ailey? Titta på min hamster. Åh, leker du med chokladboll? Han heter snöboll. Munk. Snöfling. Han heter snöfling. Munken. Vi är Massarins pojkvän. Tänk om Massarin och snöflingar får... Vad är som har bud? Vad händer då? Då äter de upp varandra. Hej snöflinga. Kom. Söt han är. Ja. Hej. Men jag ligger och sover här. Åh, hallå. Roligt, stör mig. Kan du ta på dig? Du kör den enkla vägen. Men jag har bilder här på dig. Om jag vill lägga upp en på min Insta. Den blir bra, den vill jag lägga upp min Insta. Han klättrar faktiskt upp så här. Alltså. Ibland kommer jag kalla det för tokboll. Och förra gången fastnade han med benet här. Ja, nu ska jag mig. Nu så har vi båda köpt en hamster från min bästa mamma och bästa pappa. Och jag har fortfarande inte klippt vloggen. Den är väl inte uppe? Jo, vi gjorde en vlogg igår. I förrgår. Då vi berättade att vi skulle köpa en hamster till dig och du missade den. Jag såg den inte. Vilken tur. Har du haft en bra farmor och farfar? Ja, och Lego Friends. Jag gömte. I mitt rum. I sängen. Och Peter Chloe ser det här. Imorgon kommer Lilly hit. Ja. Jag ska leka min hamster. Se om den har vuxit. Det är en giraff. Ja, vi ses imorgon igen, älskling. Mm. Hejdå. Tack. Hej, lycka fast dig. Hejdå, hejdå. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun.